och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg och Vinnarskolan. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan och idag sitter jag här på det soliga Södermalm en fredags eftermiddag med min som vanligt specialinbjudna gäst Lennart Matti Mattikainen. Välkommen! Tackar, tackar! Det var trevligt att få sitta ute och det är ju vårkänsla idag. Ja, det är det ju. Fastän det är mitten på februari så är det nästan som vår ute i luften och vädret. Så att... Ja, men du får tänka på att februari är kort. Så det är bara så här 10-tal dagar kvar av den här månaden. Det är sant och det finns utrymme för många bakslag än innan vintern är till ända som man brukar säga. Så att, men folk lägger ju upp såna här bilder på att de ser så här blomknoppar komma upp i jorden redan från Skåne. Så att jag tror att det är på gång. Ja, men det är Skåne. Ja, det är Skåne. Och det här är Stockholm. Ja. Och sen är det man. Ja. Ja. Men nu ska vi inte prata mer om vårvädret och bakslag. Även om det här med bakslag kan gå lite in i dagens samtalsämne. Och det är lite om vinterspelen, alltså vinter-OS och alla de här vinnarskallarna vi sett. Och kanske mer än någonsin i den svenska truppen, för det har ju blivit väldigt många svenska framgångar de här spelen. 16 medaljer tror jag i skrivande stund och det är fler än någonsin. Och vad är det som gör att vi kanske har fått fler vinnarskallar den här gången än tidigare år? Är det att i början kanske att framgång föder framgång. Det blir några medaljer i början och sen kommer resten som en ketchup-effekt. Eller varför har det blivit så lyckat? Ja, men jag tänker på till exempel när någon har slagit ett rekord gått över en gräns. Alltså vi har 1956 när man för första gången sprang engelska milen under 4 minuter. Året efter tror jag det var ett 50-tal som gjorde samma sak och innan var det ingen. Så att liksom, det blir en sån här magisk gräns att det är en ledare eller någon förebild går före och visar att det är möjligt. Det peppar ju alla andra också. Va? Så att jag tror att vi har... Det här är också ett resultat av att Sverige har ju ändå haft framgångar. Vi har odlat otroligt mycket framgångsrika idrottare genom åren. Så... Och jag är glad för jag tänker på det här IT-samhället där alla ungdomar sitter framför datorn och så har vi inga idrottare kvar. Men nu är det bevisat motsatsen. Unga människor som faktiskt gör framgång. Ja, och framförallt i vinterspelen. De har ju varit lite av Sveriges akilleshäl fram till i alla fall Torino. Ja. Eller Turin som det heter på svenska då, för 16 år sedan. Innan dess var det ju alltså 3 katastrofolympiader. Jag minns när jag växte upp. Det blev knappt några guldmedaljer. 98 och 02. Inte en enda guldmedalj till exempel. Kan det varit då att fiasko födde fiasko då kanske? Att man såg ingen annan svensk idrottare i truppen ta medalj och man trodde att man inte kunde göra något och sen blev det pannkaka av allt. Kunde det ha varit att det spelade in då? Nej, men jag tror att när du lever i det här icke-vinnarvakuumet så blir du ju påverkad. Men å andra sidan så i slutändan så tror jag man hamnar också i att någon tar beslutet att nej, fan så här dåliga är vi inte. Den första vinnarskallen är född och den odlar fler vinnarskallar. Så jag tror liksom att man tar sig igenom ett nålsöga och jag tror att vi ser resultatet av det nu. Jo men precis, för jag minns det så tydligt. Jag skulle fylla 18 den våren. Men det var alltså 06 och jag minns när Sverige tog alltså den där i sprintstafetten, den där guldmedaljen, var första på 12 år. Ja. Det bara, ja äntligen, euforin. Och sen kom nästa guldmedalj och nästa och nästa och nästa. Oh ja. Så att det behövs ju kanske en sån här som startar så att säga vinnarskalle-tänket. Ja, men det är ungefär som att du har, den är tändstickan som tänds och den kan sätta fyr på hela brasan och då brinner det liksom mäktigt och det är det som vi har sett just nu och jag tror liksom att när vi är i den här guldtrenden nu så peppar det ännu flera att faktiskt, det är möjligt, vi har massor med ungdomar där ute som ser att det här är fullt möjligt. Och jag menar, jag ser ju nordiska länderna överhuvudtaget har den här trenden. Jag menar, byter man lite bara gren så Ingebretsen, löpare från Norge som slog världsrekord häromdagen på inomhus 1500 meter. Alltså en vit man. Det är så här, vi blir vana, det svarta springer bäst. Ja, östafrikaner. Ja, men vi har ju liksom ett antal stjärnor nu även inom andra sporter ser jag som verkligen blommar ut och slår magiska rekord. Ja, och det kanske är som du säger. Det är en ketchup-effekt där man ser att det är möjligt. Det handlar också mycket om förberedelser, dagsform och bemästra nervositet och sånt där också. Ifall man vill kunna prestera när det gäller. Ja. För definitionen av en vinnarskalle är den som kan ta de här motgångarna och sen komma tillbaka.
och prestera som bäst när det gäller. Ja, absolut. För att jag menar, det är ju någonstans när du jag kan ta ett kort eget exempel. När jag ska tävla på Europamästerskapskvalet i bodybuilding 87, 4 veckor innan bryter jag 4 fingrar i en olycka. De gipsar mig upp till armbågen och första känslan var, det är över, jag har 4 veckor kvar, jag kan inte träna med 4 brutna fingrar. På natten växte det någonting annat, jag sågar av mig gipset och behåller bara över fingrarna, tejpar med silvertejp, går ner och gråter och skriker första 3 dagarna för det gör så jäkla ont att träna. Men sen läkte det ju, 4:e dagen så gjorde det mindre ont och mindre ont. Att trots det gå in för att man har ett mål, att fysisk skada kan jag övervinna, ingenting är omöjligt. Och det är det som gör en verklig vinnare, att man trots de här motgångarna kan resa sig upp och ha det som bränsle, positiv bränsle och göra sig ännu bättre. Ja, det är det som behövs. Det vill säga att den här, det kallas för resiliens. Elasticitet kan man också kalla det på svenska. Det vill säga förmågan att studsa tillbaka efter svåra misslyckanden eller nederlag. För det är väl det som gör en vinnarskalle framförallt. Nej, men jag funderar samtidigt, liksom den andra symboliken är som en sån här studsmatta. För varje studs så kommer det högre och högre och högre. Att det är också det att när du har slagit i botten så längtar du högre upp. Och det är samma med en badboll. Ju längre du trycker ner den under vattnet och släpper den, desto högre upp flyger den upp i luften också. Så att det är jättebra det här med att man verkligen vågar utmana också sina skador, eller om man känner sig deppig eller känner låg energi och så vidare. Då kanske man inte ska kasta sig ut och träna hårt när man är i det läget, utan mer vara lyhörd att okej, då kan man ha den tiden som kontemplation. Och sen kommer man ju, det är ungefär som med vädret, ja men det är molnigt idag, imorgon skiner solen, då är det bättre form. Det är då jag liksom kan fatta bra beslut, men man måste vara lyhörd för kroppen samtidigt och inte köra över sig själv i det här, för då kan man bli skadad. Ja, precis. Och sen handlar det ju när man väl är skadad om att ta sig upp från den skadan, ta sig vidare, kunna träna på fastän det kanske går trögt, fastän det kanske är rehab och annat jobbigt under tiden. Jag är själv övertränad, jag vet inte hur många gånger. Och jag är inte sån som varit skadad mycket, men jag har varit sjuk mycket, dragit på mig mycket förkylningar och sånt för att jag har tränat så hårt att mer än vad kroppen tål, sovit dåligt. Men man lär sig från det också. Och just det är de här missarna man gjort. Ja. Att lyssna på kroppen. Ja. Nej, men det är det största misstaget idrottsmän gör, just att man inte lyssnar in formen. För vi har ju så här olika kurvor. Här uppe tränar vi jättebra. Sen går vi ner här, då behöver vi förändra träningen, vara mer lyhörd, kanske ta en vilodag för att återhämta oss. Och det är ungefär, folk har ju alltid haft den här tron att ju mer jag tränar desto bättre blir jag. Men du kommer ju över en peak point när du börjar liksom, skada kroppen. Du börjar bryta ner muskelceller och allt annat. Och du kanske inte äter rätt näring för att bygga upp musklerna. Så att det är så otroligt viktigt det här med lyhördheten. Och jag har sett det när jag coachat idrottsmän att, jag tror vi har pratat om det här i tidigare vinnarskolan, att när jag coachat idrottsmän som Carolina Klüft är ett typexempel, när inte det var roligt längre då blev hon skadad. Och det ser man generellt när man tappar lusten, man blir skadad. Jag tror Zlatan också, han tycker inte det är kul längre, men han har ett ego som vill synas, men han är skadad ganska ofta. Ja, det är sant. Du måste ju ha någon form av glädje för det du gör. Annan viktig faktor för att bli framgångsrik eller kunna bli en vinnarskalle. Du måste ha någon sorts fallenhet och tycka om det du gör. Ja. Annars så finns det ingen idé att göra det du gör överhuvudtaget. Kanske är viktigt att ta med sig också att glädjen måste alltid finnas där. Och den dagen den inte gör det, då kanske du inte kan bli en vinnarskalle igen på den här nivån. Ja. För att det måste alltid finnas där, naturligt. Ja. Och det är inte bara idrott, det är allt du gör. Ja, och det finns ju ett uttryck som du kan ta till det där ute. När knoppen inte lyssnar säger kroppen ifrån. Och så att det gäller ju liksom att vara lyhörd. För innerst inne så vet vi. Jag menar, varje gång jag har intervjuat människor som har hamnat i skador eller utbrändhet eller vad det nu har varit för någonting. Så här, såg du det komma? Ja, de kan erkänna att de hörde varningslampan och det var liksom ökade. Men de ville inte se det. Men de måste ändå erkänna att den har funnits där hela tiden. Och då blir frågan så här, vad har du lärt dig av det? Vad gör du bättre framåt? Ja, jag kanske ska se den här lampan när den börjar blinka och göra någonting där och stanna och dra i nödbromsen eller handbromsen istället för att springa på. För jag menar, det är lite Einsteins galenskapsteori, görs på samma sätt om och om igen, förvänta sig ett resultat. Visst är det. Och sen så har vi en massa andra saker som spelar in om man ska bli framgångsrik eller bli en vinnarskalle inom sitt område. Det är mycket övning, det är självförtroende, kunna bemästra nervositet.
också. Det är också sådana här saker som spelar in. Och så har vi ju dagsform också. Är du vrålsjuk när du ska prestera så kan du ju inte göra det oavsett hur bra förberedd du är. Ja. Så det handlar ju mycket om sådana här små saker också. Och det är ju tiotusentals timmar av övning som ligger bakom. Och allt det här andra också, givetvis. Nej, men det är ju många komponenter, men framförallt så handlar det om att man tar pauser och lyssnar inåt. Du måste göra det hela tiden, alltså ställa frågor till dig själv. Hur mår jag idag? Hur är formen idag? Vad känner jag för idag? Hur är lusten idag? För att ställer man inte de frågorna utan bara rusar blint, då kommer skadorna som brev på posten. Så att just de här landningspunkterna, alltså jag har ju tagit idrottsmän lärt dem att meditera. Det vill säga ta tysta stunder där de sitter och andas och landar. Och det innebär ju någonstans att de då också känner att jag kan planera under den här tiden. Jag kan känna in det här. Så sammanfattningsvis så är det ju det att om du har en kombination av rörelse men du också har ställtid. Det är ungefär som att du är ute och kör bil och börjar bli trött, så ställer du tar en paus. Under den här pausen får du möjlighet att både tänka efter. Hur ska jag köra vidare? Hur ska jag vila upp med? Vilken näring behöver jag? Så att du behöver ha de här ställtiderna. För att beroende på idrott, jag kan ju se på till exempel kampsportare, All-Star som håller på med MMA. Man säger det att nästan de flesta har ADHD, alltså de är högaktiva. Och det innebär att de är otroligt fantastiska på att fokusera, men de är också otroligt intensiva mellan träningarna, vilket gör att de aldrig kan få en vilotid. Och det gör också att det liksom blir skaderisker till slut. Ja, det blir ju det, och det är mycket som brukar spela in i det här med misslyckanden bakom de som är medaljtippade och sen floppar totalt. Det är att man gör det oftast för någon annan och enligt någon annans förväntningar och inte utifrån en själv och vad man själv kan, ens egna begränsningar. Just det. Så det brukar också spela in väldigt mycket. Så att, tänk på det, gör det alltid för dig själv och din egen skull och för att du gillar att göra det och inte för vad någon annan förväntar dig att du ska göra. Absolut, och speciellt då också att de du ska ha runt omkring, det är ju människor som frågar dig vad du vill, vad du behöver, och sen bidrar de till det. Vad kan jag göra för dig? För har du någon som man ser ofta coacher, tidigare var det väldigt mycket öststatscoacher, de bara förnedrade sina. Jag har sett till och med coacher som har örfilat sina kvinnliga gymnaster innan de går ut, och det har varit standard. Och den här gymnasten bara tar emot och nickar och går ut och gör sin grej med en örfil. Alltså, och det är ju någonting som också är så här, varför håller de inte länge? Men det är inte kul att åka på stryk varje gång. Alltså det man älskar när en agar man, det gäller inte riktigt inom idrotten. Ja, precis. Det här med hot om bestraffningar, det funkar ju heller aldrig. Nej. För att då har du alltid ett hot utifrån, att presterar du inte så väntar det här, och då spänner du det ännu mer. För du tror inte, du är inte bara rädd för att det ska gå dåligt, du är rädd för bestraffningen du ska få sen efteråt också. Så att det blir kaka på kaka. Så väldigt viktigt att du bör inte ha några hot runt omkring dig när du ska prestera. Utan det bör vara så avslappnat som det går och fokuserat på dig själv. Och ha en fanclub runt omkring dig som hela tiden fokuserar på ditt bästa. Otroligt lyhörda för dina behov, ditt mående, din form, alltihopa. Och inte kör över det och liksom projicerar ut eller för över sina egna önskemål direkt på dig, va? Ja, precis. Och det är väl kanske de här bästa tipsen vi kan ge. Att lyssna på dig själv, lyssna på kroppen. Och framförallt lära dig bemästra nervositeten. Det är naturligt att vara lite nervös när du ska prestera något stort. Men bli inte för nervös, men försök inte negligera det heller, för det funkar inte heller. Det här med att du försöker tänka bort det, att det inte finns där. Utan det är väl det jag kan säga i alla fall, om du vill bli en vinnarskalle. Bemästra det här och så öva. Och studsa tillbaka när det är jobbigt. Alltså du kommer misslyckas många gånger, det är bara att försöka igen och igen. Eller det är väl de råd jag kan ge. Är det någon råd du kan ge till? Andningen är väldigt viktig för mig. Jag tjatar alltid om näsa in ungefär 3-4 sekunder. Stanna till 3-4 sekunder, andas ut genom munnen i 4-5 sekunder. Det gör också att du utsänder oxytocin. Du häver stressen, häver rädslan. Och det gör också att din kropp är syresatt. Du har hög oxytocin. Du springer inte med stress, minskar skaderisken. Ja, också ett väldigt bra råd. Och jag skulle bara vilja avsluta med ett sista råd här innan vi säger tack och hej för den här gången.
Och det är att försök inte att älta det som varit när du har misslyckats, utan blicka framåt istället. Det är det här resiliens handlar om, att du kan inte gå och älta dina misslyckanden och floppade tävlingar och prestationer och allt annat, utan kolla fram istället. Ja. Just att stänga av det gamla och fokusera på det nya istället. Ja. Det är så det går fram. Absolut, och en bra taktik där är att gnälla av det några minuter om det där misslyckandet. Kliv in i nästa, vad har du lärt dig av det? Vad kan du göra? Liksom lära dig av det, ta med guldkornen och sen liksom gör en ny trend framåt, ny strategi framåt utifrån misstagen. Alltså ta bort misstagen och gör på ett annat sätt. Så att då utvecklas du hela tiden också. Vi ska lära om misstagen, inte älta misstagen. Precis. Jag har gjort så tidigare själv att jag har tjurat efter dåliga tävlingar och tyckt det varit hemskt och piss och skit och pina och allt möjligt. Men jag har tjurat ut en kväll, kanske 2, och sen har jag tagit nya tag dagarna på. Ja. Och det är så man får se det. Det kommer bättre tävlingar framöver. Det gör det. Bara ha fokus framåt istället. Precis. Men tusen tack Lennart ska du ha för att du gästade mig idag här mitt på dagen. Ja, solig fredag efter. Ett litet livligt café och sitta bland folk, det gör ju inget. Nej. Så tack för idag. Tack ska ni ha.